340. Vi har 50. 57. Vi har 40. Vi har 50. Ja, 353. Ja, då är det klart för dig när du vill. Okej. Det är nog mycket bättre om du har den på det hållet. Det är en halv. Det är 40. Nej, fan, nu tryckte du här. Den. Det är start. Ja, och stopp. Start och stopp. Ja. Och nollställ. Ja, nu får jag ha den. Då får jag ha den. Det är mycket bättre där uppe. Där har man mycket längre sträcka på sig att flyga. Josarna är där nu. Ja, det är det. Så att vi kör väl upp där då. Ja. Allihop. Ja, ni får vara här och bli huvud. Så länge bort. Bara vi lämnar in foten efter första flygningen. Ja. Ja.
Jo.